Nej, jag har några glasögon. Och då la jag dem på bordet där ute. Bara fika. Jag tar lite med havarna till skitet här. Första där jag. Och så gick det dit. Får vi gissa att... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gud vad du inte passar i den typen av glasögon det var. 8, 9, 10. Mamma, hon har tummärk nästan. Jag har svarat på min fråga som jag ställde för typ en kvart sedan. Hon är så koncentrerad. Och så går jag dit. Har du inte skrivit det i år? Först så går det dit och sen dit och sen dit och sen dit. Kan du svara på min fråga? Vad sa du? Ska jag... Oh, vilket hemskt ljud. Bara fika eller typ mackor går bra också? Ja, mackor. Vem undrar? Nej, Emily. Lillbetta. Lillbetta. Jag heter Elisabeth. Ja. Det heter jag faktiskt i andra namn. Blir 20 år äldre så fortsätter på med de här glasögonen. Och ser 20 gånger sämre också. Så du blir 20 år äldre. Mm. Varsågod. Ah, det är så skönt att ha perfekt syn. Ja, det har ju inte jag välsignats med. Inte resten av familjen så att nej. Säga. Jag fick en bra syn i generna. Grattis. Tack. Det kan ändra sig. Ja, det hoppas jag inte att göra. För jag, du kommer ju garanterat se sämre. Ja, men jag är skitful i alla glasögon som finns. Nej. Och jag kan inte för hela mitt liv få in linser i mina ögon. Nej, det är faktiskt sant. Så hur ska det gå? Jag hoppas att det dröjer länge innan jag får sämre syn i alla fall. Okej, hej på er allesammans! Hej, hola amigos! Nu är det sommar, nu är det sol. Kanske nu är det koskit i hagen. Ja, kanske inte när vi spelar in, för vi fuskar ju och spelat in lite i förväg. Men vi hoppas att det är sommar och soligt ute nu i alla fall. Det hoppas vi så att vi kan njuta av lite sol och bad, för det är det som jag älskar med sommaren. Ja, men vi gjorde ju för ett tag sedan att vi gissade på era hästars namn. Mm. Eller vi skulle gissa rätt namn på era hästar, rättare sagt. Ja. Och nu är det dags för samma sak. Ja, och det var ju minst sagt klurigt förra gången. Och ni som har sett den videon, ni såg att jag och Anna, vi fick ju tre olika alternativ på namn som vi skulle gissa på. Och vi gissade väldigt ofta samma. Mm. Så nu har vi gjort som så att vi har lagt till en lite ny regel som vi gjorde det allra sista på förra utmaningen. Och det är så att, säg att både jag och Anna vill gissa på alternativ nummer B. Om Anna då håller upp nummer B först. Nummer... Vad skrattar ni åt? Att du säger nummer B. Bokstaven B. Ja, och jag kommer upp med det här. Först då får inte Emma välja samma, utan nej, måste hon ta A eller C. Exakt. Ja. Så det har ju avgjort då. Men... Jo, det kan ju det, men nu kan vi i alla fall inte gissa på samma. Ska du ha dina på bordet eller vad? Ja, jag tror det. Det får bli så. Så att det kan gå lite snabbt om det behövs. Okej, då gör jag det också. Mm. Men fonen måste ni ha. Ja, just det. Ja, och sen så får vi kika på de bilderna som jag har skickat in helt enkelt. Åh, vilken somrig bild. Vad passande. Ja, vi kör igång med nummer 1 då. Mm. Här har vi A, Lovely Lady. B, Plummy. C, Loxtown Bella. A, Lovely Lady. B, tror jag. A. Fel båda två. Det var Loxtown Bella. Men det vet vi vilken häst det är, eller? Jaså? Ja. Men det ser inte ut som den, tycker jag. Det kan ju finnas fler. Ja, kanske. Loxtown Bella. Kommer du ihåg vem som skickade in den? Ja, Natasha Grön. Ja, det är det! Men... Vi känner inte igen henne. Nej, det var det. Vi känner inte igen henne framifrån. Jag tänkte att det inte ser i alla fall. För den hästen hade jag känt igen. Men tyckte vad kul. Förlåt Natasha att vi inte känner igen din häst. Ja. Vi vet ju egentligen vilka ni är. Ja. Kul. Ha? Nämen. Oh. Då har vi nummer 2. Mm. Där har vi A, Dagny. B, Trollfia. C, Stjärna. Jag vill att det ska vara en ett Dagny. Ett poäng till Emma. Yes. Jag var en Trollfia. Jag ville så att det var en Dagny. Nej. Fast Trollfia var ju hur gulligt som helst. Mm. Nämen. Vilken pannlugg.
Det ser ut som att den har en sån här mussa med en sån här boll på mussan. Ja. Nu ska jag vricka tungan lite då. Okay. Här har vi A. Frändi från Långtorpet. B. Aldis från Gasum. C. Madonna från Hallaspång. C. B. C. Rätt. Madonna från Hallaspång. Det går nästan bättre nu när vi inte kan tänka så mycket. Nej, man får ta med intuitionen och det är tydligen inte min starka sida. Nej. Ha. Mm. Och här har vi A. Fokker. B. Twist. C. Flying Solo. B. Rätt till Anna. Yes! Fokker. Jag såg det. Nej. Så. Fokker. Har ni bytt? Ha. Mm. Och då har vi A. Hurricane Sweetheart. B. Little Lisa. C. Pimp My Ride. Nej! Ja, yeah. Först va? Fel båda två. Jaha. A. Pimp My Ride. Mm-hmm. Vad gissade jag på? Little Lisa? Ja, jag tänkte att det är nog eller om det hade varit A och ni tittat Hurricane bla bla, då hade jag ju tänkt kommer den från samma uppfödare som Bella? För hon heter ju Hurricane. Ja, men Bella, det, inte, det finns många som heter Hurricane. Ja, jag vet, men det hade kunnat vara så. Ja. Och nu kommer vi till nummer 6. Och då har vi A. Indiana Jones. B. Tober Patrick Picasso. C. Twister's Angel. Indiana Jones. Rätt till Anna. Tober Patrick Picasso. Kallades för Tore. Och jag kommer ihåg att det var en mycket populär ridskola hästarna. Så det är många som får glädje av den här fina hästen. Vad kul. Mm. Mm. Men hallå. Varför? Du har inte rätt till lugnt. Ja. Och då har vi nummer 7. Och där har vi A. Missan. B. Siri. C. Molly. C. Siri. Missan. Nej! Men alltså missan, det tänker jag ju genast, det är ett kattnamn. Jo, men det finns ju hästar som heter jo, också. Jo, men jag tycker inte det ser ut som missan. Vi fick inte feelingen att det var en missan. Har ni bytt? Ja. Då har vi A. Cocktails Friend Maxi. B. Boomsucker Dino. C. Falcon Jet. Ja, vem var först egentligen? Anna. Vad var A och B, sorry? Cocktails Friend Maxi och Boomsucker Dino. Ja, det är säkert ingen av oss som har rätt nu, jag tog A. C var rätt. Yes! Nu leder jag! 9. A. Imperiet. B. Seven Star Girl. C. DDT Light. B tror jag. Imperiet A. Nej! Fan vad det är jag tänkte ta först. Inte svära. Svär så mycket jag vill. Jaha. Oh, varför får jag inte morgon? Jag orkar inte. Ha, är ni med nu då? Ja. A. Kashmira Cat. C. B kommer först. B. Östers Hera. C. Sophisticated Love. Vad Anna tog? A. Och vilka är de kvar nu? B. Österns Hera. C. Sophisticated Love. Jag tror hon är med nu. Hera Love. Hera Love. Hera. Rätt. Ja! Det var det jag tänkte. Nej, jag skulle ta B. Ja, nu är det lika. Nu får vi tro att ni skiljer er åt här. Och det är två hästar kvar. Två hästar kvar. Mm. Och då har vi först A. Candy. B. Dali. C. Julie. B. Fel båda två. Nej! Det här är inte sant! Okej. Okay. Ja, sista. Gud. Ja. A. Hartley. B. Nattens Chablis. C. Moonchild. B. Vem fan var först? Vi var nog väldigt lika. Ja. Okej, men säg om det är rätt eller fel, mamma. Det är fel. C. Nej! Jag tar A då, så det går rätt. Det var Hartley. Nej! Vad heter den då? Hartley. Hartley. Mm. Åh herregud, det där blev ju hetsigt till och med i slutet. Då har jag bara... Då har funnit båda de här namntävlingarna. Emma, hur känns det? Du behöver inte säga hur det känns när jag ser det på dig. Ja, fan! Ja, men det här är ju kanske inte så mycket
skicklighet, utan det är ju mer lite på tur, så att säga. Mm, så här låter det varje gång hon inte... Ja. Nu håller jag i och för sig med, det är inte som att man kan vara duktig på isa hästnamn kanske. Nej, det är ju lite svårt, ja, får jag säga. Men alltså, ni är så påhittiga med namn också. Mm. Jag kan tänka mig att, alltså, om någon hade bett mig att så här, ja, men nu ska vi gissa namn på Tagar, han heter ju Katago egentligen. Mm. Så ska man komma på namn som ändå ser ut att passa. För det har du ju gjort det, annars har du ju inte gissat fel. Nej, exakt. Och jag tänker att man kanske får ta typ så här sina kompisars hästar eller så här, så man ändå får ett riktigt namn. Ja, exakt. För annars hade det ju blivit lite lättare för oss kanske om det hade varit till exempel Katago, Hurricane Belcherio, Tage till exempel. Ja, ja, precis. Men nej, jag tyckte det var jättekul i synnerhet eftersom jag vann. Jag tyckte det var jättetråkigt i synnerhet eftersom jag förlorade. Jag gillar ju inte att förlora, det vet ju ni som följer oss. Ja, nej, det kommer nog lite surt här nästan arbetsdagen, men det är nej. Men tack så jättemycket för alla hästar ni har skickat in, ni är verkligen helt fantastiska. Mm. Och vi hinner ju liksom inte sitta och svara er alla personligen för att det är många som skickar in, vilket gör oss överväldigade och väldigt glada. Men tack, tack, tack. Ja, det blir mycket jobb för mamma som har en hel del att välja på. Och jag har ju svårt att låta bli att titta på alla hästar. Jo, ja. Så du måste in och titta lite. Ja. Ja. Men tack för hjälpen också, mamma. Ja, utan det så hade vi inte kunnat göra det här liksom. Nej, precis. Och ni får inte glömma bort att både prenumerera på den här YouTube-kanalen, så missar ni inte när vi lägger upp nya videos. Och i synnerhet inte nu under sommaren när det blir lite mindre än vanligt. Men så får ni också inte glömma bort att prenumerera och lyssna på vår podd som heter Systrarna Älvstrands hästpodd. För den uppdaterar vi som vanligt hela sommaren, det vill säga varje tisdag. Och podden finns att lyssna på i alla poddappar, till exempel Acast eller Podcaster. Eller på Spotify om man hellre lyssnar där. Jajamän, så att vi är inte helt lediga i sommar, utan vi kommer alltid att snurra på sociala medier. Ni slipper dem inte. Nej, ni slipper oss inte, det gör ni inte. Ha det jättegott hörni, så syns vi igen nästa vecka. Det gör vi. Hej då!